Vart sitter vi någonstans? Just nu sitter vi i SAS-lounge i Köpenhamn. Vi ska bege oss till Stockholm för att kolla på Swedish House Mafia. Så, då har vi anlänt i Stockholm. Petsson, vad händer nu? Nu ska vi på Swedish House Mafias museum. Och denna utställning är faktiskt bara i en vecka. Så ja, exclusive som man säger. Pettersson, vad är vi nu? Nu är vi på... Vad är vi? Vi är på Swedish House Mafias officiella shop. Hey, good rock game! Come on! Så då har vi precis kommit till hotellet från Swedish House Mafia-utställningen. Vi ska visa runt här lite. Vi ser mot toaletten där. Och sen har vi en fin utsikt på Stockholm. Och där ser vi klubben. Och vi har ju varit här en gång innan, jag och Oskar, när vi såg UC. Och då kom vi på att man kan gå hela den här vägen istället för tunnelbanan. Så då kommer man till Tele 2. Och Tele 2-arenan är ju där Swedish House Mafia spelar. Och den är ju bakom mig. Så, jo. Så, då har jag kommit till spa-avdelningen. Medan Oskar sov. Så det är så här jag taggar upp inför Swedish House Mafia. Så... ja, man klagar inte på det här. Så, då är det snart avfärd till Swedish House Mafia. Varm upp här lite käk och någon beer där, och Petsson är inte helt klar än, men snart är vi klara och fan det ska bli kul. P, är du taggad eller? Riktigt taggad. Riktigt taggade jag. Jävla gott att höra. Vi ses på Tele 2. Nu har vi faktiskt anlänt på Tele 2. Eller nästa i alla fall. Vi är precis utanför Tele 2 Arena. Och här ser man en liten souvenirshop. Man kan ha lite Swedish House Mafia kläder, men det gjorde vi innan idag ju. Den här köpte jag, så det behöver inte jag göra. Så ja, vi går väl inåt. Nu är vi faktiskt på plats, Oskar. Mm. Det är lite Swedish House Mafia för en stund. Ja. Vad ska vi säga? Tänk att nu är vi i centrum på Tele 2. Mm. Det här spelarna presterar. Exakt, det inte. Och nu är det DJs som ska prestera. Framför 35 000. Sebastian Rosso!
And you know that we are Swedish House Mafia, right? We are the Swedish House Mafia for life right now. You ready, start now? Ja, då är Swedish House Mafia slut för den här dagen. Så bara, det var helt sjukt bra. Eller vad säger du, Oskar? Det var magiskt. Många nya låtar, många gamla låtar och det var en härlig mix. Men imorgon ska jag faktiskt se dem igen. Så jag kommer inte vara för ledsen idag. Så ja, vi taggar imorgon helt enkelt.